returen ut till Sverige. Persson. Andersson. Bra, fräckt spelat. Och det är 1-0 för Sverige. Pucken tar en märklig väg in bakom Barolin. Och Kronvall avslutar och det är rättmätigt 1-0. Ja, det är helt rättvist. Men titta på den här fina, fina passningen från Jonas Andersson, förlåt. Han tittar åt Niklas Persson till, men han lägger pucken rakt in i boxen. Tittar han gör en liten tittfint där, att han fejkar verkligen den passningen. Och istället för att lägga tillbaka den till Niklas Persson så lägger han den rakt in i banan till Staffan Kronvall som gör mål. Mycket, mycket fin passning och ett helt rättvist ledningsmål för Sverige. Titta här! Det är minsann 2-0 för Sverige. Staffan Kronvall, va? vilka matcher han gör här i Channel One Cup. Staffan Kronvall. Han hade inför den här turneringen gjort 2 landslagsmål. Han har dubblerat det. Han har gjort 4 nu i 2-målsskytt. Sverige har 2-0 mot Ryssland i Ryssland. Ja, jättekul och rättvist, som vi sa i första perioden. Sverige var mycket bättre. Nu tycker jag ryssarna spelar upp så här i andra, men Sverige har lyft upp spelet efter utvisningen och ska se om det här tar. Ja, det är en kanon upp i krysset här. Även om jag tycker att målvakten ser ju pucken hela vägen. Den ska han nog plocka även om det är ett väldigt... Radulov skjuter direkt, fast var direkt där. Ser att Sverige får in en spelare om några sekunder. Det är nu mer 5-4. Ja, det är bra spelat. Ja. Det är vackert mål. I nättaket. Fast det där med benskyddet, men titta hur han får upp pucken och sätter den otagbart. Kommer 3 strax. Ja, ofarligt. Bra gjort av Fast. Det var en svår passning där till Kalinin. Men är så skickliga de ryska spelarna i numerärt överläge. Ja, svenskarna har blivit lite stillastående här också. Nu är vi trötta här och kan inte spela så aggressivt som vi vill. Sherdev, dålig vinkel, ändå är det 2-2. Här har vi det igen. Titta så lite han skjuter på där uppe, det är inte mycket. Precis vid huvudet på Fast. Men nästan så han måste ställa den pucken på högkant för att få in den. Det är ju faktiskt det man ger bort i den här spelstilen. En gammaldags målvakt hade ju stått upp i det läget och inte gett... Åtminstone inte där pucken går in hade man inte släppt den. Så det är lite grann det man ger upp med den här nya stilen. De här höga skotten i huvudet. Kalle Söderberg, bra! Och det är mål! Det är 3-2! Söderberg till Dick Axelsson! Och det här gjorde Kalle Söderberg en gång mot tjeckerna också. Han täcker puck och kastar in den på sin bäcken. Och då dyker ingen upp på bortre stolpen. Men... bra skottläge för Kronvall. Väntar och väntar och väntar. Och den tar i mål. Den går i mål. Jag tror det var stolpe. Kronvall är 3-målsskytt. Ja, det är otroligt. Det är för hårt på den svenska spelaren, vilket gör att Staffan Kronvall blir helt fri uppe på blå linjen och får det här skottläget. Trots att ryssarna faktiskt här är 5 spelare. Men du, Kronvall, han gör mål efter mål efter mål. Ja, Ryssland kvitterar 2-2, Sverige gör 2 raka mål efter det har 4-2. Och det där är ett kanonskott igen.